Det här är en lite tunnare teknik. Du plockar en maska i kanten. Plockar två maskor bakom tummen. Sticker igenom tummaskarna under tråden. Skillnaden mot att sy det vanliga stygnet är att det ena maskan bakom tummen plockas vriden. Den plockas från fel håll. Den där maskan. Plockar en maska i kanten. En maska på vanligt sätt. En maska från fel håll. Och sticker igenom. Den vridna maskan gör att det blir ett tunnare arbete och att det fyller lite bättre om du har tunt garn. En maska i kanten, en maska från rätt håll, en maska från fel håll och genom tummaskarna under tråden. Det går bra att vrida maskorna åt andra hållet också, men att vrida åt det här hållet är det lättaste. Det blir lite olika utseende på det färdiga vanten beroende på åt vilket håll man vrider maskan. En maska i kanten, en åt rätt håll, en vriden och under tråden och under tummaskan.